det som... Ja, men absolut. Då är klockan, ja, hon är 19.58, ja, snart 19.59. Ja, det är faktiskt... Vi är för tidiga, det här är inte vanligt då... kan jag säga. Nej, men det är nog för att jag är, tror jag. Ja, jag tror också att det är så uppstyrt. Jennifer hade ju suttit och smetat ut mascaran här nu, tror jag, om ja. Det hade varit. Ja. Ja, men i alla fall, vi har kommit till Quiz Night har vi gjort. Och idag är det som sagt en specialare då, eftersom Jonis är hemma. Så han har tagit Berghagens plats, som i vanliga fall är Jennifers vanliga lagkamrat. Berghagen slipper vi tyvärr inte, han är ju andra laget sen nu här. Så Berghagen teamar upp med Drakmajs. Drakmajs teamade upp med Elken. Första gången var det Quiz Night, då var det ju jämnt. Det var ju lite... Chans till revansch. Ja, meningsskiljaktigheter där ju, vilka dvärgar och sånt det finns ju, men det var, ja. Också att vi hade rätt på frågan som vi inte fick poäng för. Det stämmer, gör det. Men vi går vidare därifrån, vi har släppt det nu. Ja. Ja, i alla fall, vi har två stycken lagnamn har vi. Till vänster i bild, syskonen, de har valt det otroligt färgstarka och slagkraftiga Pelargonerna. Och Pelargonerna möter i afton laget som har döpt sig till Hagen full med drakar. Det vill man ju ha såklart. Ett poäng nästan för namnet tycker jag. Ja, det var jag som kom på det. Tackar för. Oj, jag tror det var Berghagen, sa att det var han som kom på det. Sa jag det verkligen? Berghagen. Det sa jag sa ju inte att det var Engstrand som kom på det i alla fall. Nej, vi hade en rappkonversation där. Det var vissa saker som slank mellan fingrarna, så att säga. Ja, ja. Okay. Ja, men vi har ju då valt lite ämnen och sånt. Offstream har vi gjort den här gången. Jennifer Jonis, de valde amerikansk geografi och Astrid Lindgren. Sen har de smält till med tv-serie som det är. Jag kallar det för stormästarämne, men... ja, det är väl det ämnet det är tänkt att ni ska briljera i helt enkelt. Hagen full med drakar har valt klädesplagg med mera, för jag kände att det kan vara otroligt mycket där i alla fall. Men, och sen språk av någon konstig anledning. Och sen stormästa ämnet är bilmärken. Har vi valt språk? Ja, du valde språk. Du valde språk. Berghagen, vad har du gjort nu? Ja, det var nog sen du. Har ju domarteamet då, har ju valt svenska idrottslegender och i skolbänken. Tyvärr så är inte Rapunzel med då. Han har ju fått förhinder, så vi har ju en praktikant med oss idag. Det kommer säkert att märkas, kommer du göra. Hallå, men... Ja, exakt. Vi har Soj med oss idag istället för Rapunzel, som är domare i vanliga fall. Vanligt, vi kommer få frågorna i Discord. Efter frågorna är lästa och ställda så kommer att Berghagen och Drakmajs att flyttas ut. Så det blir lite på spåret känsla att Jennifer och Jonis kommer svara först. Bra, då kommer frågorna i Discord här. Så. Då vill jag veta, från vilken berättelse kommer uttrycket Killevippen? I vilken småländsk stad ligger temaparken Astrid Lindgrens värld? Och sen så kommer ni få en bildfråga här, och då vill jag veta helt enkelt vad de här tre karaktärerna heter. Mm. Frågan är glasklar, sånt är inga problem. Bildfrågan kommer där. Inga frågetecken. Nej, bra. Då säger vi hej då till Berghagen Draken. User was moved out of your channel. Så då får Pelargonerna svara här då. Ja, vad har vi? Första är ju det här lilla när han tar på en spik liksom, och så blir han liten och det, så det måste väl vara till skydds. Karlsson på taket är väl till skyddsgumman eller? Till vippen. Och så blir han tar på den här spiken och så blir han liten. Eller är det Karlsson på taket? Till vippen. Mm-hmm. Man. Så blir han två stycken här. Vi kan hoppa över Karlsson, en släng. Men det är ju Vimmerby i alla fall. Ja, Vimmerby är det, temaparken. Vimmerby. Och det är ju Madicken, Prussiluskan. Och sen har du ju... Är det Rasmus på luppen? Ren. Ja, Rasmus då. Är det? Mm, då vill du veta vad karaktärerna heter, vill jag. Den nummer två ser ut som den här lilla krulltotten i... Vad heter den här filmen nu igen? Ja? Det är ju den här med... Alltså någon av de här barnen i Bullerbyn. Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är antingen är Pip, alltså Tom, Annika, eller så är det Madicken, tror jag. Annika eller Madicken. Jag tror att tvåan är. Madicken tar vi då. Madicken tar vi på tvåan. Och nummer tre, det ser ut som en liten rumpnisse.
Mm-hmm, ja. Fast, alltså Ronja Rövardotter, men de var väl mer liksom troll, ja. Lite troll så. Det ser och lite nyare ut också. Och andra killen i Ronja Rövardotter var ju, han var väl inte blond? Fast det är ju lite så här Ronja Rövardotter, alltså läder och det hade väl inte... Mm, kan vi få några svar här? Vi har inte hela kvällen på nej, oss. Nej, det har vi inte. Jo, men det trodde jag att vi hade. Nej, det är ganska snabbt. Ja, det är snabbare. Men då tar vi ju den här som du sa då. Han... Rasmus på luffen. Ja, men jag tänkte på ettan också. Brusseluskan. Nej, man sett fråga. Jag hör Killevippen. Är det Karlsson på taket? Vi tar Karlsson på taket då. Karlsson på taket, ja. Bra, då har vi fått svaren och så drar vi upp de andra då. Se om praktikanten. Nej, han verkar sova. Så då... Ja, lugn. Ja, sådär ja, då har vi fått svar. Välkomna tillbaka. Oh, tack. Det gick snabbt också, fasen. Snabbt, det här gick otroligt långt det gör, men ja. Okej, ska jag börja dra? Ja, men kör du. Mm. Vi tror Killevippen kommer från Nils Karlsson Pyssling. Mm-hmm. Vi tror, det stod mellan Lönneberg och Vimmerby då hon är född, men vi tror på Vimmerby kommer fram till. Ja. Yeah. Ska vi dra till någonting på den första där eller? Ska vi ta... Ja, ta de andra först. Värt att poängtera det är att man får ett poäng för varje rätt på bildfrågan nu. Just det. Ska vi börja bakifrån då? Mm. Det är Rasmus. Trena Rasmus, okej. Okay. Ja, jag vill veta vad karaktärerna heter, vill jag. Ja, precis. Rasmus står från Rasmus på luffen. Mm-hmm. Och sen tror vi att detta är Madickens syster. Tror vi att det är. Men vi har inget namn. Vi sa liksom något på E. Elin, ja. Ebba, Emma. Vi sa Ebba bara. Vi sa Ebba. Ja, vi har ingen aning där. Och den första bilden där då, det är ju... Jag är 90% säker på att det är någon från Emil i Lönneberga. Jag tror att det är... Det är ju inte Emils morsa. Kan det vara det? Nej. Nej, jag tror inte. Det är typ doktorns fru eller någonting från Emil, tror jag. Ja, hon heter men något särskilt. Men ett namn liksom. Vad fan, vad kan hon heta? Ja, vad kan hon heta? Nej, vi vet inte. Bohilda, gissar vi på. Bohilda. Då kan jag säga direkt att det var fel i draken. Men ja, ja men bra. Då har vi låst. Ja, gissa måste. Ja, det är... Det är lika bra att gissa. Vi kan väl börja med bildfrågan då. Att ni har mycket riktigt att det är Rasmus på trean. Det är ju från Rasmus på luffen. Yes. Ni är allihopa inne på att det är någon ifrån Madicken. Det är inte Madicken, det är syrran. Är det, och hon heter Elisabeth, heter hon. Oh, ja, du har första bokstaven där ju. Ja. Så ni var rätt ute på E. Och rätt fick vi från pelagonen att det är Prusseluskan ifrån Pippi Långstrump. Ja, okay. Det är det ju. Vimmerby, helt rätt. Då har ni båda svarat. Och sen är det mycket riktigt Nils Karlsson Pyssling. Ja, där bär jag är den. Mm. Du bar oss. Han tar på spiken. Är mycket riktigt, Jonas. Han tar på spiken. Ja. Jag har rätt. Man ska lita på sin egna. Man ska inte lita på sin syster. Nej. Nej, hon kan dra åt helvete, kan hon. Ja. Nej, ska vi inte ta på sin spiken. Man ska inte lita på sin syster. Bra, då avslutar det Astrid Lindgren och vi går på nästa ämne. Det är ju språk, är det? Det är det vi har valt också, ja. Mm, det är det ni har valt med, ja. Spännande. Då kommer, ja, det blir lite fult där med bilden. Ja, men fråga 4 är, vilket ska det stå såklart, är det officiella språket i Israel? Det är ju på kartan just nu. Vad säger dessa tre personerna i teckenspråket? Ni har bilderna där. Och sen så kommer ni få ett litet ljud här. 2011 så släppte ju Michel Teló låten I say to Pego. Det blev ju en världshit och dra åt helvete vad trött man blev på den. Vilket språk är det han sjunger på? Nossa, nossa. Assim você me mata, ai se eu te pego, ai, ai, ai se eu te pego, delícia, delícia, assim... Ja, vi behöver inte göra det mer som frågan är uppfattade. Jajamän. User was moved out of your channel. Så ja, då kan ni ta och svara. Jag tänker... Ja, tydligen så har vi en korrigering, det är amerikanskt teckenspråk är det. Kan de... De hör inte oss nu, så nu kan du säga de precis vad du vill. Ja, men hebreiska i alla fall, det tror jag är... Sen har de ju det här, som jag inte kommer på nu, men som är den här... Svarar vi hebreiska? Ja, kanske. Men vi kan gå vidare, jag kan tänka lite så länge. Trean tror jag är äta.
Att man är hungrig eller något sånt där. Inte det, jag älskar dig. Va? Mot munnen? Det tar väl att äta då. Det här är väl... Nej, men om du är säker på någonting får du säga det. Nej, det är bara en spontan liksom, känsla, så jag har ingen aning. Det andra är väl den alltså, här... Alltså teckenspråket brukar vara ganska logiskt. Ja, men munnen är ju liksom kärleken. Istället man säger ju att man hjärtat älskar någon. Hjärtat är väl ändå kärleken? Jo, men... Ja, jag tror att det är något med att äta eller hungrig i alla fall. Det känns väl lite tråkigt att man ska stå och gnutta på munnen. Vad ska du göra om du är hungrig då? Då kanske man tar sig för magen, liksom den magen som ska mättas. Det är väl de ser oss, vill jag bara påminna dig om fortfarande. Ja. Ja, ja jag vet inte då. Inte vad, han kanske bara kliar. Ja, ja, kanske kliar lite. Jag kliar med baxen när du får avleda dem. Och den i tvåan är ju, vi får vara lite rappare. Ja. Vad sa vi på trean? Det är den här äta då. Vi, ja, tre äta. Ja, alltså, ja, tvåa, figur två. Vad tar vi på den? Rock'n'roll. Nummer ett är ju liksom om man kommer in och så frågar man om det är öppet och så säger han nej, vi har stängt. Så gör han så. Det är stängd hand. Nej, jag chansar bara. Jag har ingen aning. Varför skulle jag kunna teckenspråk? Nej, men jag vet inte. Du kanske har varit... Nej, jag har ingen aning om... Någon på resan. Det är stängt på ettan. Ja, alltså en affär eller så. Och den ja, nummer tre, nummer sex blir det ju då. Det måste ju vara brasilianska, alltså portugisiska. Men då är hebreiska, det finns ju det här också, andra som kommer att vara så jobbigt att höra, som är det här blandspråket på, som finns i New York det också. Kläck ur det något? Jag har ingen aning. Nej. Nej. Men då tar vi hebreiska då. Ja. Och vad hade vi på tvåan på bildfrågan? Rock'n'roll. Ja. Ja, du gick på det. Nej, gick jag vi kan på sälja, det? Jag kan sälja Sandy Sahara om du sitter och... Peace. Ja, peace. Eller rock'n'roll, det är ganska skilda... Mm. Ta peace. Peace. Nej, peace. Nej, inte peace. Det var då alltså jag har nej, så mycket papper att skriva på. Ja, jag bara vet. Peace är ju något helt annat tecken. Nej, inte peace. Vi tar rock'n'roll. De andra? Ja. Tack. Den här Desperados har ju lite... God morgon. Hallå, hallå. Det är också där, så den går tillbaka igen också. Så det är ju... Ja. Ja. Vad säger du? Vad tror vi? Vår första jag den här gången? Ja, kör. Vi, på språket där då. Vi börjar uppifrån och neråt. Mm. Vi båda första insikten sa persiska från båda oss. Men ju mer jag tänker efter, ju mer tror jag att det är fel. Men vi kör ändå på det. Det är ändå persiska. Första. Ja. Och sen bilderna då, nummer ett. Ja. Det vet vi inte. Men det ser ut som en knackning. Mm-hmm. Vi tänker att det har någonting med det att göra. Så vi visar på att det betyder vi ses. Vi ses, okej. Okay. Ja. Nummer två där. Han rockar lite. Mm-hmm. Så tänker vi att det är någonting helt annat. Så vi tror att det är bra. Bra, okej. Okay. Det är bra bara. Och den tredje där, det betyder ju tack. Ja. Det vet man ju. Man får var sin poäng, eller man får en poäng per rätt på bildfrågan. Där får man. Okej. Okay. Snyggt. Och så sista då, Bergjagen. Mm, vilket ja, språk sjunger han på? Portugisiska. Men vi får höra lite också från låten. Nej, det får vi bara höra en gång. Jag har sålt från Bergjagen, tänkte jag. Landet där jag har sålt fastigheter, portugisiska. Ja, snyggt. Portugisiska, okej. Okay. Ja, men han har ju en dialekt, så det skulle kunna vara en touch av brasiliansk portugisiska, men vi gissar på. Men det är samma språk fortfarande. Ja, portugisiska säger vi. Portugisiska, ja. Bra, då har Michel Teló sjunger mycket riktigt på portugisiska. Han är från Brasilien än. Ja. Är han faktiskt, så Berghagen är ju inne rätt där. Och bildfrågan kan vi börja med då. Att då får jag ju ändå erkänna då att jag trodde ju inte att det fanns ett amerikanskt teckenspråk åt svenskt. Men tydligen så, ni hade ju helt fel ändå ju. Förutom draken. Bra. Trean betyder mycket riktigt tack, Göran. De andra två hade vi fel på dem ändå. Tvåan, det är, ja, jag älskar dig då, är det. Då är det, ja. Och ettan är hej. Mhm. Va? Ofta var det bara vinkar. Inte bara hej. Men det kanske är för konkret. Det kan betyda så. Stopp också. Ännu, kan jag menar så här då? Ja, det är ju en vinkning. Stopp! Stopp! Hej är inte vad du har skrivit i protokollet. Va? Va? Oj! Domardiskussion. Jag har skrivit. Domarbåset. Ja, det är jag är det. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, vi hade ändå fel. Ah, det är en vinkning. Ja, precis. Varför inte bara nicka då? Exakt. För att det är mycket frågor. Skalla någon. Språket i Israel pratas
hebreiska. Yes. Snyggt. Okej, jag trodde inte det. Vilket vi fick från pelagonerna. Mm. Så det är fortfarande ganska jämnt, va? Soy? Absolut. Mm. Bra. Vem som helst kan vinna. Bra, och det avslutar språket. Och då har vi kommit fram till symbiosronden. Oj, den. Vad kan det vara då kanske, tänker Jonis, som inte har varit med förut? Jag tänker också så faktiskt. Men du har faktiskt varit med, Draken, och gjort symbiosronden en gång. Jag har glömt. Det är att ni utser en i laget som ska skriva lagnamnet. Och då ska den andra svara. Ni får inte ha någon kommunikation mellan varandra. Så låt oss säga, alltså, man får ju chansa då att den andra kan svaret. Och vi hade ju en trend förra gången vi gjorde det här, att man bara skrev och snodde frågan, även om man hade fel. Så har man fel hädanefter, så kommer det andra laget få en poäng. Så att man inte bara snor frågan, okej? Okay? Mm. Så det finns en chansning, finns det. Om ni vill prata med varandra, vem det är som ska svara och vem det är som ska skriva. Jag tänker att du svarar, Drakmajs. Eller? Ja, det kan jag göra, Berghagen. Eller? Ja, du sitter där vid tangentbordet, jag tänker, så att det går liksom inte för mig. Nej, jag skriver lagnamnet. Ja, Jonis svarar. Jonis svarar. Ja, ni andra två. Ska Drakman skriva lagnamnet? Jag skriver. Yes. Okej, symbios fråga 1. Vad för slags vapen håller du i om du har en värja i handen? Mm, Berghagen. Berghagen är duktig på sånt där. Ett svärd. Ett svärd är rätt. Snyggt. Kunde du? Mm. Jag ska inte tänka vad jag kan, jag ska tänka vad du kan. Okej. Okay. Fråga 2 på symbiosronden är: vilken fetthalt har mellanmjölken i Sverige? 1,5. 1,5 är rätt. Oh, snabba. Jag trodde det var 2. Niffe. Bra. Nu är jag med. Fråga 3. Vilka är de två första decimalerna i talet pi? Men. Berghagen. 1 och 4. Bra. 1 och 4 är rätt. Bra. Symbiosfråga 4. Det kommer vara en ljudfråga. Är ni med på det? Mm. Den är spetsade. Mm. Jag vill veta, ja, vad är det för insekt vi hör i klippet, okej? Okay? Det är en cicada. Pelagonerna först, Jonas ska svara. Nu får du svara när Björn har sagt det. Det är ju en cicada. En cicada? Ja. En sån cricket. Tack, bra. Det var, jag kunde ta det lite enklare svaret, kunde jag. Jag tog något. Den cicada, jag hyllar ändå. Ja, det är... avancerade svar alltså. Har vi latinnamnet på det också? Eller? Ja, det var mycket det. Riktigt en syssa var det vi hörde. Exakt. Ja. Då kommer fråga 5 här. Vilket land förknippar vi med såsen tzatziki? Grekland. Jonas? Grekland är rätt. Yes. Bra där. Bra tryck. Nu är vi on a roll. Fråga 6. Bokstavera ordet noggrann. Fattar du mig i skiten? Men du kan väl. N-O-G-G-A-R-A-N. En gång till. N-O-G-G-R-A-N. Det är en poäng till Hagen för med drakar. Det är 2-1 på slutet. Det gäller att vara noggrann. Mm. Sätt inte mig i skiten igen. Riktig fälla alltså. Fråga 7. Vilket är det största kattdjuret på jorden? Draken? Ja, Berghagen. Lejon. Svara lejon. Det är fel är det. Faktiskt tigen är det.
Ja. Fråga 8. Om du subtraherar 5 ifrån 14, vad blir svaret? Jag hörde inte. Bergen. 9. 9 är rätt. Ja. Hur fan vet du Berghagen är? Hagen full med drakar har skrivit först för mig. Jag har varit först på alla andra, så det är nog bara en person som ser. Det är lagg liksom. Mm. Ja. Det är ja, Hagen full med drakar är först för mig är de. Mm-hmm. Ja, men det, ja. Ja. Mm-hmm. Ja, men då... Ofta du är först igen, va? Ja. Ja, ja, det är väl för att jag kanske är... Det får ju vara du som bestämmer, liksom. Ja, jo, det är för det var din skärm, exakt. Ja. Ja. Men jag bara frågar. Fråga 9. Mm. Vilket år sjönk Titanic? Var vi först? Nej, den gången. Nej, jag vet inte. 1912, så det blir en poäng till pelagonerna. Det är bara nu när ni verkligen trycker smattra samtidigt. Mm. Annars har det inte varit några problem. Nej. Okej, fråga 10. Mm. Det är en ljudfråga. Ja. Artist och låtnamn vill jag ha, okej? Mm. Jag tror att du vet precis vilken låt det här är. Det är Kalle Moreus och den heter Älskar du. Underbar heter den. Ja, hur petnoga vill vi vara, praktikanten? Så länge vi godkänner förändringen av svaret så tycker jag det är godkänt svaret ändå. Ja, Kalle Moreus, underbar. Ja, snyggt. Underbart. Ja, ursäkta mig. Ja, okej, men då vet vi var nivån ligger då. Nej, det är bra. Varför tog du bort? Det är nog slut, tror jag. Ja, är det bara 10 symbiosfrågor, är det? Ja. Ja, snyggt. Bra. Då har vi en poängställning, domaren. Ja, och att ha gått från 2 jämnas ämnen så har vi gått till att pelargonerna ligger på 9 poäng medan Hagen full med drakar verkar ha fått 11 poäng. Oj, jävlar. Nu får vi tagga till. Bra, då går vi vidare på nästa ämne. Och det är klädesplagg med mera. Uff. Den här har vi. Den här har jag hasat inför. Har du hasat? Eller vasat, eller vad heter det? Fasat. Fas. Har du det? Vasaloppat. Ja, jag har hasat runt det här lägenheten. Okej, 2 bildfrågor. De kommer snart här bilderna. Mm. Jag vill veta vad klädseln på fråga 7 då kallas. Det är en väldigt vanlig bland indiska kvinnor. Sen vill jag veta vilken klädkod för män är under Nobelgala. Och sen bild 9 då. Ni kommer få 4 stycken leverantörer. Alla de loggorna har jag ändrat om lite och donat med. Och man får 1 poäng för varje rätt, okej? Mm. Mm. Smack! Så, där har vi fråga 7 och fråga 9. Och frågorna är uppfattade. Mm. Mm. Bra. Vi börjar väl här nu då med vad den här kläden kallas för indiska kvinnor. Mm. Ja, när jag var i Indien så tror jag sarin var väldigt populär. Sari? Mm, det känner jag igen. Det känner jag igen också. Och sen har du då vilken för män du nummer. Är det inte det frack och, eller är det den här? Klädkod, det är väl en sån här fluga och liksom frack och fluga, säger man så? De... Det är ju liksom den här klassiska. Ska man ta det här bältet och det, eller den här? Jo, men det är väl ingen. Nej, vad själva klädkod, jag tror den heter typ finskor. Jag vet inte vad kod. Frack och fluga. Ja. Frack och fluga. Frack. Och 4 leverantörer då. Det ja, det är de han har gjort om de här loggorna. Det här är väl... Det här är de gjorde, ja. Precis. Ettan är väl... Chanel. Coco Chanel. Mm. Där är ju Champion på nummer 3. Och sen 4:an har du ju Tommy Hilfiger. Vet du Tommy? Ja, Tommy Hilfiger heter den. Och E:et är ju omgjort då, va? Det är bara fontet som är samma. Vet inte.
Skulle inte det kunna vara... Inte... A6 kanske? Vilken då? A6. A6. Jag vet inte. Vi köper det. A6, ja. Yeah. Bra, det var snabba pelagoner där. Då skickar vi upp de andra. Precis, men det... Tjena, tjena. Ja, exakt. Snacka fritt, vi har fått svar. Ja. Okej, ska vi börja nerifrån? Ja, det gör vi då. Ska vi börja helt bakifrån? Vi börjar med vi. Helt fjärde bakifrån. Bildfrågan. Ja, då kan jag ta dem då. Ja. Tommy Hilfiger i fyran. Trean är Champion. Tvåan är A6 och ettan är Chanel. Så draken, varsågod. Då har vi klädkod då. Då vi satt och funderade lite på, det är ju frakt de har på sig, alla männen. Men om det räcker som svar eller om det finns ett annat ord för det, om det är någon högtids... Alltså om man kan säga högtidsdräkt bara så säger vi hellre det, men det är ju frack och svart fluga som är klädkoden annars. Frack och fluga. Vilket tar vi då? Tar vi frack och fluga? Ja. Frack och fluga tror jag. Ja. Och sen bild, kläderna på bilden. Ja, sjuan där. Det finns ju ett ord för det. Ja, det gör det. Det känns typ så här chik eller sik eller något sånt. Där. Har ni förstavning på det? Sik är ju är väl ändå deras präst om man säger. Är det inte det? S-I-K-H. Vi chansar dock på det. Ska vi göra det? Ja, ja. S-I-K-H. En sik. Ja. Ja. Då ska jag glatt berätta för att det är ett lag som har full pott i den här kategorin. Och ett lag som har 5 poäng. Klänningen här är ju mycket riktigt en sari som Joni sa. Ja, alltså Bergen, du sa högtidsdräkt. Jag googlade faktiskt där för att vara 100% säker. Och ja, det är högtidsdräkt som består av frack och fluga. Så jag har typ nedgraderat svaret till frack. Men okay. Ja, jag hade nog ändå gett rätt för frack som Jennifer och Joni svarade. Så, men visst, frack är ju rätt. Det är ju klädkoden för män. Men det står i inbjudan står det högtidsdräkt. Men när man pratar klädkod så är det mer korrekt att säga frack och fluga. För då är det liksom att man bryter ner vad själva kläderna är, själva koden. Liksom. Precis. Du får nog ha vad fan du vill på huvudet, men en frack ska du i alla fall ha. Precis. Så är det. Frack och keps har jag haft. Bra, full pott alltså för pelagonerna. Snyggt. Ja, riktigt bra. Snyggt. Bilden där. Ja. Den var upp och ner på jag. Den var bara upp och ner, jag var den. Ja. Och annan färg. Ja, du är så check, Björn. Ja, tack du med, Niffe. Riktigt imponerande. Bra, men då går vi vidare på nästa ämne. Och det är amerikansk geografi. Fråga 10. Vilka två av dessa stater har kust mot Atlanten? Är det Massachusetts, Iowa, West Virginia, Georgia eller Tennessee? Det är två stater då alltså som har kust. Ni får bara en poäng. Ni måste ha båda. Vad heter USAs högsta berg? Och sen så vill jag veta vilka fyra stycken delstatsflaggor vi har på bilden. Okej, frågan uppfattade. Ja. Ja, det är ju... Ja. Det är inte Tennessee i alla fall. Det är inte Massachusetts och West Virginia, tror jag. Iowa ligger ju inne i veten. Georgia kan ju ha kust i och för sig. Och sen USAs högsta berg, det har ju något indiskt namn, typ Nialadi. Jag godkänner det amerikanska också, Björn. Ja, men det har ett indiskt klingande namn. Det har det också. Så ja. det får också rätt på. Ja, Nialadi. Nialadi. Nej. Ja, det här är din... Nialadi. Nialadi. Vad har du för stavning? Ja, jag får klura lite på det. Kan inte du komma ur de här stat? Fyran är Kalifornien i alla fall och ettan är ju... Jag har aldrig sett de här hela mitt liv. Det är ju en poäng per flagga är det. Ettan är ju Georgia, tror jag.
Jag har aldrig sett dem här hela mitt liv. Någonstans, inte någon film, inte någonting. Fyran hade vi Kalifornien på, va? Jag visste inte ens att de hade flaggor i varje delstat. Mm. Den nivån är jag på. Ja, men då får du glömma ur någonting. Det är ju så man gör en quiz, att du får liksom försöka med dina tidigare erfarenheter. Ja, ettan kanske påminner om någonting. Ja, den påminner om Schweiz. Schweiz? Det menar ju England, tänker jag. Alltså England, så att det är ju liksom... New England är väl inte... Den här påminner ju om euro. Ja. Euro. Grejen. Jävro? Eller ja, det är samma sak, men... Och den här björnen, finns det någon mycket björn? Ja, den har jag sagt, det i Kalifornien. Jaha, jag trodde det var C-et var Kalifornien. Nej, så... Men de känns väldigt nya. Tvåan kan vara Colorado, tror jag. Och trean känns ju också väldigt ny, så den känns inte så klassisk som liksom gamla sydstads... Nej. Texas och så här. Så att jag tänker att det kan vara Washington DC. Mm. Och sen nummer ett är Georgia då. Georgia. Och sen svarar vi ju då Massachusetts och... Du får välja mellan West Virginia eller Georgia. Jag kan inte avgöra vilken av dem. Jag tar West Virginia där. West Virginia, ja. Yeah. Och just en suktabörj, om du vet vad det heter på... Ja, men det heter samma, så det är bara att jag har... När jag har varit där, så jag kommer ihåg att det var lite såhär, oj, man är ingen. Mm. Naladi, alltså N-A-L-A-D-I. Naladi, ja. Yeah. Kan du det engelska namnet så godtar vi det också. Mount... Nej, jag kan inte. Mount Chiliard. Nej. Är det GTA? Ja, det är GTA. Vi köper indiska. Naladi, ja. Bra. God afton, god afton. God afton. Det här är svårt, tycker vi. Mm, det tyckte inte de. Nej, oh, det är nej. Dåligt. Jag tyckte det var svårt. Ja. Jag också. Ja, tar du den här? Ja. Nu vill jag säga det på dig. Vi, eftersom att Karlavagnen är på trean där och det är format som Hawaii, så gissar vi bara att det är Hawaii. Mm. Okej. Okay. Fyran. Det är Kalifornien. Det måste ja. Det. Jag är 90% säker på att de har en björn. Ja, och tvåan tror vi är Connecticut. Connecticut, ja. Yeah. Och ettan vet vi inte riktigt. Vi gissar men... på Alabama, tror jag. Ja. Alabama, ja. Yeah. Där säger vi bara någonting egentligen. Elvan, högsta berget. Också svårt. Det som kom i mitt huvud var något såhär Mount Campbell eller Mount... Mount Campbell? Ja, något sånt. Och han säger det ju så nedlåtande. Det är ju fel, det hör man ju direkt. Ja, det är något på C eller D, tror jag. Men jag kan inte riktigt plocka fram det bara, tror jag. Vi kan gå till fråga 10 i början då, eller? Mm. Mm. Kan du ha... Och vad sa vi där, Draken? Ja, vi sa väl att Massachusetts ligger ju där nära kusten i alla fall. Men vi vet inte om det är kust mot havet eller om de har en sjö eller vad vi snackar om där. Om det är det här inloppet uppe där. Ja, vi debatterar lite om det. Vi får väl chansa på den i alla fall. Och sen så är det ju Iowa eller Georgia, den andra. Som Massachusetts i alla fall. Ja. Mm. Iowa eller Georgia. Ja, jag vet inte. Jag tror mer på Iowa. Nej, eller? Ja, det låter lite kustigt. Jag tänker att så här, Utah, Idaho och Iowa ligger någonstans i mitten av landet. Ja. Men jag kan ha fel. Ja, vi tar Georgia då. Georgia, yeah. Ja. Ja. Men lite kust, har de det? Ja, vi tar, köp det. Jag är osäker, alltså. Har vi... Ja, du får inte viska, Jonas. Det hörs ganska tydligt. Ja, men vi har väl svarat på allt. Och elvan, det heter något som Mount Diamore eller Dun... Ja, Campbell gissar du på nu. Man gissar på Campbell bara. Campbell. Mount Campbell. Och det är Campbell i de här matburkarna. Mount Kendall. Nej, jag vet inte. Skitsamma. Eller? Det är båda är fel, så det spelar ingen roll. Det är de. Ja. Berg, vi kan börja på berget då. Alltså, Jonis har ju inga andra. Alltså, det finns ju ett namn där. Vi hade godkänt både det engelska och det Indian name. Det hette inte Naladi som vi fick från Jonis. Det hette Denali. Oh, det var nära. Mm. Och vad heter det på engelska? Mount McKinley heter det. McKinley. Just, ja. Ja. Det finns ju massa kläder och skit med det på ju. Ja, exakt. Ja. Då ska vi se vilka två stater det är som har kust. Det är Massachusetts, det hade ni båda sagt.
Och sen på andra staterna var det lite olika. Då sa Georgia fick vi där och det är helt rätt. Det är Georgia, det är inte West Virginia. Åh! Det enda jag bidrog med. Delstatsflaggorna. Flagga 1. Åh oh, jävlar. Det är mycket riktigt Alabama, är det? Oh, what? Det är en sydstatsflagga, är det? Fråga 2 är inte Connecticut, det är Colorado. Oh. 4 är Kalifornien, det har ni båda koll på. 3 är faktiskt Alaska, är det? Oh. Okay. Ja, man ser kustlinjen där med stjärnorna, ja. Det kan jag tyvärr inte svara på, men det var en bra tes ändå att det ser ut som Hawaii där, tycker jag. Mm. Ja, jag trodde på det. Bra, då har vi kommit fram till nästa och det är, då ska vi lösa rebusen ska vi göra. Oh, gud vad trevligt. Mm-hmm. Då bestämmer ni vem det är i laget som ska göra rebusen. Den andra kommer ju få ett senare uppdrag sen. Mm. Kvällens quiz night sponsras av Nob. Jag tänker att jag tar rebusen och du tar blixtronden. Ja, det blir bra. Mm. Det var det jag hade hoppats på också. Bra, då vill jag att Berghagen och Jonis, ni är tysta medan de andra två försöker lösa rebusen, okej? Okay? Ja. Ni ska få man veta ett ord. Ja. Det är en artist och det är en låt, okej? Okay? Man skriver lagnamnet när man tror. Vilket språk det är? Nej. Nej. Man skriver lagnamnet när man vill gissa, okej? Okay? Ja. Mm. Ja. Bra, då kör vi. Är ni redo? Redo. Rebusfrågan kommer här. Jag har den. Mm. Får jag svara? Jajamän. Magnus Uggla. Kung för en dag. Oj, det var bra. Bra draken. Det släppte ja, där när jag insåg att det var det Uggs. Kung för en dag. Hagen för med drakar. Då har vi en poängställning. Ja, om man hade varit helt perfekt med alla de här svåra frågorna hade man kunnat nått upp till 34 poäng just nu. Men ställningen står som så att Pelargonerna har 17 poäng och Hagen för med drakar har dragit iväg med ytterligare 2 poäng. De har 21 poäng. Oj, oj, jävlar. Nu får oj. Nu ska jag skärpa mig, Jonis. Mm. Nu kommer ju snart dina kategorier här. Så där, håll i er nu. Bra! Det snart. Då kommer nästa ämne och det har ju vi i domarteamet varit. Det var ju Rapunzel då som valde det här ämnet. Och det är ju i skolbänken. Oh. Är det. Så då har vi 4 frågor här. Fråga 13. Vilken är Sveriges nationalfågel? Vilken är dessa 3 grundämnens kemiska beteckningar? Guld, silver och väte. Ni får 1 poäng per 1. Får ni. Och sen vill jag veta vilken kung det var som ledde den svenska armén över isen i Danmark som senare resulterade i freden vid Roskilde. Och sen så vill jag veta vad processen heter när du värmer upp mjölken vid tillverkningen. Ja, det är ju för att man ska ta död på eventuella bakterier. Okej? Okay? Inga frågetecken? Nej. Nej. Så ja. Sveriges nationalfågel. Då tänker jag antingen den här lilla bofinken. Eller så tänker jag på stork. Nej. Jag har för mig att det är koltrast.
Eller rördhake. Koltrast låter ju lovande. Gör det? Ja, och sen har vi guld och silver. Det är ju AU och AG. Vilken ordning vet jag inte, så det kanske du kan glömma. Mm, det måste jag ha väldigt... AU och AG? Mm. Vadå, någon av dem är guld och någon av dem är silver? Ja. Jag tror att det guld är AU och att det är AG. Och sen vet jag väl H. Ja. Vet H? Och vilken kung, det är ju den här, det kan ju någon i chatten där som inte får skriva som hade lyssnat på historiepodden. Det finns ju något avsnitt där antagligen med... Alltså jag tänker att det är Gustav den fjärde. 1658, det kanske är lite sen. Det är väldigt länge sedan. Alltså jag tänker att det kanske går en kung per 40 år. Fjärde, vi är väl på den 20 nu. Jag tror det är Gustav den... Gustav den fjärde? Mm. Eller så är det han Magnus Strålhansk eller vet han. Men slut samma. Och den här processen, det är ju när man... Du dricker ju mycket mjölk. Ja, det är ju... Det står ju på förpackningen. Mm. Det är... Det gör man ju med juice och så också. Så juice är ju i stort sett helt obetydligt att dricka. För att det är ju... Man dödar ju... Man dricker liksom inte apelsiner så utan... Man dödar ju allt och sen tillsätter man C-vitamin. Eller någonting tror jag. Jag kommer inte, jag tänkte att du kunde den här. Ja, men jag kan tycka att jag kan en annan fråga. Ja, vad gulligt ändå att låta igen. Jag försöker skina. Ja, det är en storebrors. Ja. Process. Den... Nej, jag vet inte. Det står helt still. Mm. Ska vi gå tillbaka till förkortningarna där då? Ja, det känns som AU är guld ja, och AG är silver. Mm. AU guld och AG silver. Och koltrast då? Koltrast. Vi har inget namn på processen. Ja, men då får jag väl blunda och klura i 5 sekunder. Nej, jag kommer inte på det. Vi har inget, vi har blankt har vi. Ja. Mm. Ja, då är vi redo att döpa de andra. Ja. Morgon. Ja. Oh, guten morgen. God morgon. God morgon, god morgon. Vi debatterar det här nationalfågeln. Mm. Mm. Och vi tror att det är en grip. Det känns som att man sett det på diverse flaggor etc. och så vidare. Det är vanligt med såna där mäktiga. Men vi tror också att grip kanske inte är en riktig fågel, så vi är någonstans mitt emellan där. Ja, vi antingen tänkte på de här jävla hippogrifferna och allt, alla påhitt. Ja, en hippogriff, ja. Absolut. Ja, har man någonsin sett en grip liksom ute och sväva runt? Det har man ju säkert inte gjort. Ja, kanske. Ja, men vi ser på grip där i alla fall. Grip, ja. Sen guld. Mm. AU. AU. Silver. AG. Men det, vänta, AG kan fan vara... Kvicksilver alltså. Jaha. Alltså. Jag får med att det är ett L i silver. Är det inte AL? Nej, kan det inte vara. AG. Fan brukar det stå. Nej, men jag tror AG. Vi får kanske på det var det som var först. Det är ju H. H. Sen om vi hoppar över 15 i några sekunder här bara går till 16 direkt. Då är det ju, det kallas för pasteurisera. När man kokar upp mjölken. Vad kallas det för, sa du? Pasteurisera. Pasteurisera. Ja, men snälla. Pasteurisera. Vill du ha stavning eller? Pasteurisera. Okej, okay, yeah. Ja. Det är väl inte så viktigt eller? Pasteurisera. Ja. Sen den här kungen då. Ja. Han har man ju läst väldigt mycket om. Det var ju även han som införde skilsmässor och sånt i Sverige. Exakt. Han heter ju Karl Magnusson. Heter ju han. Det är vi 100% säkra på. Karl Magnusson. Yes. Ja. Yeah. Karl med C om det spelar någon roll. Om du är inne på stavningarna fortfarande. Vad menar du? Nej, jag vet inte. Nej, okej. Okay. Ja. Bra, då har vi fått ner lite svar. Vi kan ju börja med fågeln. Mm. Det är inte en grip, utan det är en koltrast. Oj, eller? Är det för gammal tantfågel? En gammal tantfågel, lite på ja. Det var ju synd. Ja. Förkortningarna hade ni alla koll på. Så där har ni ju full port. Ja, snyggt. Det var inte Gustav den fjärde som skickade över sina soldater, utan det var Karl den tionde var det. Oj. Som... Ja, Karl Magnusson.
Nej, Karl den tionde. Jo, han är Gustav vill ha. 100% Karl den tionde. Det är, han heter Magnusson efternamn. Det är vi helt säkra på. Karl den tionde Gustav, han tog ju svenska armén över både stora och lilla bält. Alltså de gick ju över från Tyskland in i Danmark. Tog med sig från Danmark också. Tog med sig skilsmässan, ja precis. Det är inte Magnusson i chatten du tänker på. Förmodligen. Ja, det är han, den kungen. Och jag vill nog vara ganska hård faktiskt. Nej men snälla. Draken. Det är väl det heter inte pastorisering, det heter pastörisering heter det, mycket riktigt. Bra, då har jag kommit fram med nästa grej. Och det är ju såklart, ja, vad kan det vara? Sprängs det ut där, ja. Idiotfrågan. Den går till på följande är att man måste svara. Svarar man fel får man minus 3 poäng. Får man. Mm. Okej. Okay. Dagens idiotfråga. Vad heter draken i Bröderna Lejonhjärta? Tryck, tryck, tryck. Katla. Ska man skriva? Nej, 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 nej. Katla. Jag tänkte teckla, men det är väl en teknoklubb. En kattla. Nej, vänta nu. Teckla. Kattla. Du tänker på han i Mio med Mio. Almak där kanske. Först tänkte jag på Jonathan, men det är ju Jonathan som är Jonathan. Så... Tengil tänker du på? Nej, det är väl något annat. De kan inte hitta Tengil och tackla. Tackla ju när man tacklar någon. Ja, men jag sa teckla. Nej, Katla är det då. Ja, Katla. Katla är det. Katla, okej. Okay. Måste vara Katla. Då kör vi upp de andra. Katla. Katla. Katla, det är mycket riktigt. Rätt på båda svaren. Snyggt. Ingen minuspoäng. Då kommer vi till nästa kategori och det är ju jag som har valt den. Och det är ju svenska idrottslegender såklart. Är det jag? Oj, oj, oj. Det här har jag pluggat på, vill jag bara fråga säga. Fråga 17. Nämn en utav fotbollsspelarna som ingick i trion Grenoli. Som spelade AC Milan på tidigt 50-tal. De här tre svenskarna utgjorde då, ja, det anfallet helt enkelt AC Milan. Fråga 18. Vilken svensk har tagit flest OS-medaljer i modern tid? Vi har ju, den personen ligger tvåa på listan. Den som leder var ju 1912, så den skiter vi. Och så kommer en bildfråga. Då är det en poäng på varje rätt. Tre stycken legender där. Mm. Och sen här kommer en ljudfråga då. Den får ni bara höra en gång. Oj, nu gissar det, var kul. Jag måste lyssna. Ja, då är, ja, bra Jonas. Då är det en ung framtida legend som är besviken på domaren. Vem är det vi hör? Domaren. Ja, han är så jävla kass, jag ska dra på honom smäll. Det var lite en bra tv-intervju kanske att säga, men ja. Yes. Ja, var börjar vi någonstans? Vi tar väl nummer 17, alltså det är Gunnar Grener och sen har vi ju han Nordqvist också, men man behöver ett förnamn också kanske. Mm, det räcker med att du nämner en, då är det ansatt Gunnar Gren. Du kanske ville briljera lite. Nej, men om det är fel tänker jag. Du vill safe upp lite? Nej, jag tänkte att du hade... Mm, du vill safe upp lite, ja. Lidström. Det räcker med efternamnet, gör det, ja. Lidström hittar ingen på en tid. Nej. Vilken svensk har tagit flest OS-medaljer i modern tid? Alltså, antingen är det ju Lars Frölander eller Therese Ahlström. Ahlsammar, ja. Eller Carolina Kryft, kanske. Jag har för mig att hon andra simmerskan som jag sa till dig, Sara. Sjöström. Att hon har tagit mer än Therese nu. Ja, men då kör vi på det. Nej, men inte just henne, men hon, vi kan ta ut tre från din ekvation. Ja. Eftersom hon hade mer, jag för mig att jag, någon sa det i alla fall. Men då kör vi på henne. Ja, men kan inte. Sara Sjöström. Ska vi ta henne med alla andra? Ja, men det, simningen tävlar ju massa olika så. Hon kan simma igen, hon kan ta många på en tur, tänker du.
Ja, inte på en tur, då vinner man ju en gång bara, men många det är olika meter. Ja, man kan simma flera gånger per dag. Ja, det är många grenar i simning, ja. Sara Sjöström. Och sen har vi ju Sjöberg på nummer två, Patrik Sjöberg. Ja, nu tar vi upp bilden här. Det här blir lite dumt för chatten, för det, ja. Ja, men de ser skit. Patrik Sjöberg, ja. På tvåan. Sen är det hon, golfspelaren som du sa förut. Annika. Sörenstam, ja. Mm. Och han, det är väl Björn Borg eller någon sån där gammal? Nej, det är absolut inte, men det där är nog han gamla rallyföraren, vad heter han nu då? Tony Rickardsson? Nej, han är, alltså det där är ju gammal bild, du får tänka liksom. Ja, men Tony Rickardsson är väl gammal nu? Inte så gammal. John Player Team står där som en liten ledtråd. Mm. Gasolin, alltså det är ju han gamla Ronny Jönsson, säger jag. Ronny Jönsson. Mm, jag går med på den. Ja. Och ljudklippet. Och det är Peter Forsberg. Är det det? Yesbox. Var han så arg på den tiden? Han var riktigt förbannad. Han spelade väl i Modo då eller någonting. Oj. Bra, då kan vi dra upp de andra. Här i chatten, ja. Alla hockeyintresserade. Ja. Hallå, den hallå. Den säger så, eller vad menar du? Mitten är ju han höjdhoppan. Vad heter han? Patrik Sjöberg. Ja, visst är det. Patrik Sjöberg på tvåan. Yes. Och på ett. Utan där har vi... Vem fan är det? Är det? Vad har han på sig? Är det... Ja, kan det vara? Någon player team Lotus. Det är ju racing, någonting. Schysst panna. Hörru. Ja, men det var ju schysst. Vi har lite samma frisyr, jag har nummer ett här. Ja, det har om vi du, faktiskt. Om du bara drar lite åt sidan så. Jag försöker känna igen honom. Men... Ja, jag vet inte vem det är. Men... Ja. Har vi en chansning? Ja, John. John? Ja, det står det på efternamn på övrigt. Ja, John Player. John Player. Nej, jag vet inte. Men Team Lotus, någon racing, jag vet inte. Nej. Trean är Annika Sörenstam. Ja, Sörenstam. Flest OS-medaljer, det är liksom skidåkare vi är inne på där. Ja. Och så var vi först inne på, bara för att få lite referens då, att det inte bara blir svar rakt av. Så var vi inne på Charlotte Kalla för att hon har så många grenar. Det är liksom stafett och det är liksom sprint och det är långt och det är uppåt sådär. Och neråt och det är snö och skidor. Bakåt och framåt. Det är skidor på, det är stavar i händerna, de går av. Allt ibland fel, det går snett. Hon tar medalj, hon tar inte medalj. Ja. Och sen var vi inne på Ingmar Stenmark för att han dominerade så jävla hårt. Mm. Och Anja Persson för att hon också dominerade hårt. Ja. Men vid slutgiltiga svaret så kör vi väl ändå Stenmark. Ja, vi gick på Stenmark ändå. Ingmar Stenmark då. Inte Ingemar. Ingemar Stenmark. Ingemar heter han, ja. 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 Fick man hjälp med den, ja. Stavningen där. Tack så mycket. och sen har vi de här fotbollsspelarna som gick i den här trion. Här har jag ingen koll alls. Så här lämnar jag Sonika över till Berghagen. Ja. Och där har jag... Jag har ju en O, men jag kommer bara inte på det. Det är så jävla irriterande. Det räcker med efternamn, gör det. Jag sa det här igår senast. Och det är det som stör mig. Är det ett efternamn som börjar på NO, Berghagen, säger du, eller? Ja. Normbagge. Nej, det är något kortare, såhär Nordell. Ja, Norheim. Nej. Norden. No. No. Hans förnamn börjar på G. Åh, gren. No. Han. Nordheim. Är han sagt tre gånger, tror jag. Han heter Gösta. Ja, skitsamma. Vi säger Nordell. Nordell. Ja. Vänta, Norr. Fan, det känns som att det är ett Y någonstans. Ja, skitsamma. Jag kommer inte på det. Nordell. Eller vad är det förnamnen runt omkring också då? Fick jag ta julklippet kanske? Som en mellan... Ja, Foppa. Foppa. Nej, just det. Men vem är det? Peter, det är han som spelar hockey. Ja. Schampokidden. Nej, ja, exakt. Inte han. Jo, där. Henke Lundqvist. Ja, men vi, vad har vi? Norell har vi. Nordell, Norell. Norell, Norell. Ta bort det. Norell, okej. Bra, då har vi låst in damsvaren. Är det bara ett namn där, Norell? Så har vi de andra två? Nej, det är bara ett vi ska säga. Ja. Jag har nämnt en. Aha. Precis. Det var tre spelare som ingick i AC Milans anfallslinje där. Och längst fram på topp hade vi Gunnar Nordahl. Ah.
som Berghagen sa till mig igår, och då kände jag, fan, ska jag byta ut den frågan? Men ja, det skulle jag gjort. Fan, det skulle du gjort, ja. Ja, och på kanterna så hade vi Gunnar Gren, som vi fick från Jonis. Jag har skrivit Gren här faktiskt, fan. Ja, du sa Gren också, gjorde du, när ni rabb... Kan man heta Gren Nord? Ja, och den andra är Nisse Lidholm. Ja, det har jag också skrivit. Nisse. Nils Lidholm, ja. Men en poäng i alla fall för Gunnar Gren. Mm. Flest OS-medaljer. Charlotte Kalla. Det är det, ja. Det är inte Sara Sjöström som ni andra svarade. Ni hade bara... Ni har två rätt på bildfrågan, såklart. En öjsare och en golfare. Patrik Sjöberg och Annika Sörenstam. Och Berghagen till mig sa att du hade koll på den här personen igår. Man har ju ganska bra koll på Ronny Petersson och de här. Ronny Jönsson, det var jag riktigt nära. Vi fick Ronny Jönsson, fick vi. Men Ronny Petersson eller Pettersson är det. Ser han ut sådär alltså? Mm. Såg namnet har man ju bara koll på, men inte... Ja, han omkom ju på tävlingsbanan. Mm. Ja, visst. Han dog ju i bilen. Rest in peace. Och ja, så det här hade vi... Fan, vad mycket det här, riktigt hade vi Foppa, hade vi ju på slutet där. Han är otroligt besviken på Börje där. Han tyckte att han hade gett dem massvis med fördelar i SM-finalen mellan Modo och Malmö där. Så det är ju enda medaljen... Oj, det är enda medaljen som Foppa saknar är det ju. Det är ju ett SM-guld! Då har vi kommit fram till... Ja, vi har kommit fram till Blixten, har vi. Oh. Nu, Jonis. Nu är det, men det är Jonis och Berghagen. Vem tar vi? Tycker väl att Berghagen börjar faktiskt, tycker jag. Nej, det går inte. Nej, det går ju inte. Jonis måste ju börja såklart. Ja. Ronden börjar nu. Och jag ska ge dig dock temat för Blixtronden här. Det är färger. Okej? Okay? Varje svar kommer ha något med en färg att göra, okej? Okay? Bra, då kör vi. Blixten börjar nu. Ubåtslåt med The Beatles. Yellow, gul. Krigsfilm från 2001 som utspelas i Somalia. Svart. Smeknamn på Malmö FF. Ljusblå, det blåa. Det blåa. Vilken färg har en rubin? Lila. Fel. Ett band där Tåström sjunger i. Pass. Stor Twitter-trend förra året. Pass. Och där, ja. Jävulen, vad snabbt det gick. För det var lite, 30 sekunder går fort alltså. Ja, det gör det. Mm. Berghagen. Yes. Röda tråden är färger. Okej. Okay. Är den, okej? Okay? Ja. Blixten börjar. Ubåtslåt med The Beatles. Yellow. Krigsfilm från 2001 som utspelas i Somalia. Pass. Smeknamn på Malmö FF. Blåvit. Fel. Vilken färg har rubin? Vad sa... pass. Ett band där Tåström sjunger. Pass. Stor Twitter-trend förra året. Pass. Artist som är så avundsjuk. Grönvall. Nationalpark i USA. Yellowstone, ja, precis. Ja, så det var två till Berghagen och tre till Jonis. Ja, ubåtslåten är ju såklart Yellow Submarine. Krigsfilmen är Black Hawk Down. Jonis har svart, jag godtar det. Smeknamn på Malmö FF är De Blåe. Mm. Vilken färg har en rubin? Ja, den är röd. Mm-hmm, Tåström sjunger ju såklart Ebba Gröna, som Berghagen sa. En stor Twitter-trend förra året. Det var faktiskt den näst största trenden på hela året. Det, och det var ju såklart Black Lives Matter. Ah. Artist som är så avundsjuk, mycket riktigt, Nanny Grönvall. Nationalparken i USA är Yellowstone, ja. Sen då så hade vi fyra frågor som vi inte gick igenom. Ölmärket Pripps. Blå. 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 Sveriges nationalklocka. Började blomma. Lila. Kul, va? Blåklocka, ja. Hav inklämt vid Egypten. Svarta havet. Röda havet. Röda havet. Ja, naturligtvis inte jag. Jag kan så mycket inte ha Tivoli i Stockholm. Gröna. Grönan. Jajamän. 12 stycken hade vi, och det var dem.
Då har vi en poängställning, så. Absolut. Och sist vi hade poängställning kunde man haft 34 maxpoäng. Sedan dess hade man kunnat plocka hem 23 poäng. Oj. Av de 23 poängen har Pelagonerna lyckats plocka hem 12 och Hagenfull med drakar lyckats plocka hem 9. Därmed ger det oss en poängställning på Pelargoner 29 och Hagenfull med drakar på 30. Oj, vad jämnt det. Det är så jämnt så. Två ämnen kvar. Oj. Och det är ju era stormästarämnen är det. Åh oh, nej. Vad har vi det med? Är fem frågor i varje ämne är det. Vi börjar med Hagenfull med drakar tycker jag för att de leder. Mm. Bilmärken där ja. Ni kommer få två bilder sen. Don't worry. Jag vill ha fyra stycken bilmärken som härstammar från Japan. 1968 började tillverkningen av en bil i Kalmar. Utämnad för brevbärare. Vad kallades den? Sluta le igen. På första plats kommer Volvo som mest sålda bilmärket i Sverige. Vilket kommer på andra plats. Och sen så kommer ni få en likadan som du fick med klädesloggorna. Det kommer ha fyra omgjorda bilmärken. Och sen så vill jag då veta vilken tillverkare som förknippas med den här reklamen. Lyssna nu noga. Nu vet jag vilken är nästa. I've had my ups and downs. My fair share of bumpy roads and heavy winds. That's what made me what I am today. Now I stand here before you. Så där ja, då kommer bilden här också. 27 och 29. Vad fan, där. Och där, så ja. Höll på att skicka helt fel bild. Det hade varit otroligt. Ja, där kanske det är den här. Konstigt. Så där ja. Där har ni fyra bilmärken då alltså. Och det är en poäng per ett. Och så har ni ju postbilen där uppe. Frågorna är glasklara. Ja. Mm. Bra. Ska vi börja kanske på 26. Det känns väl logiskt. Mm. 26an. Mm. Vi har ju Toyota. Vi har Mitsubishi. Och sen har vi ju... Du kan väl två andra? Ja, visst. Nu har jag ju två, så nu får du... Tänk du på två under tiden så hoppar jag vidare. Alltså det där ser ut lite som den här liksom, som fanns under i Berlin och så under när muren var det. Den här, inte Dramat, men vi var gjord i papp liksom. Men den här ser ändå ut att vara... Riktigt. Mm, det här är en bil som... Mm. Kalmar. Mm. Första plats där på Volvo som säljer mest till idag liksom. Ja, vilken bilmärke alltså jag har, jag vet inte, alltså jag kollade det här faktiskt. Jaha. Då var det, jag vet inte, alltså jag vet att BMW var före Audi. Fuska och sen du. Var det någon, när jag Kia på, känns ju poppis. Jag vet inte om BMW var före Audi, för jag tänkte så här, ja, nu måste jag tänka om här, det är inte AB utan det är BA. Men jag vet inte om BMW var andra eller det kanske var tredje. Men vilken, ni måste vara BMW. Mm. Vilken är innan BMW i Sverige? Vem skulle kunna vara innan BMW? Nej, för Audi lite dyrare kanske. Ja. Så du tänker om det kanske är någon före BMW då? Alltså? Mm, om det var, om det var något där. Jag tänker att Kia har varit poppis ett tag. Men, och men det är ju inte Japan heller. Jag tror de är från Korea. Men vi ska ju klura ut två till på Japan också. Ja, det var många frågor så här känner jag att vi får ta lite tid på oss. Mm. Ja, nej. Vad svarar du? Ja, jag tror nog ändå, jag ska gå på magkänslan. Ja. Jag tror det var BMW faktiskt. Mm. Jag vet att BMW var före Audi, men... Den här 27 kommer jag nog inte kunna klura ut, men det glömmer. Vi kan kika lite på den. Ska vi ta... BMW på 28 tror vi. Ska vi riva av den här ljudfrågan? Nej, vi tar lite ordning här nu va? Det är ju Rolls-Royce. Rolls-Royce, och sen är den här... Det är den här... Chrysler. Eller Mazda. Nej, inte Mazda. Chrysler då. Är det inte den här motorcykel... Harley Davidson. Är det den? Biltillverkare. Bilmärken är... Ja, det är bilen. Det är inte traktorer och... Ja, då är det Chrysler. Det här är ju... Det här är ju... Här ska det vara en bokstav i bara, tror jag. Ett stort jävla M. Är inte det här Mazda? Nej, men det är väl den lilla fjompiga... Den här bubblan, eller vad heter den? Ja. Vad heter det märket som gör de här bubblorna? Dasha. Nej, det är något helt annat. Alltså de här små... Jag vet en inte. Bubbla. Heter de bubbla? Nej. Jag vet inte. Och den sista där, stortska tyskt märke, då har vi ju...
Det är inte Audi utan det är, för, det är för... McLaren är inget märke. Det är Ferrari väl? Inte, de är väl italienska. De har ju en häst också men... Jaguar. Jaguar tar vi. Tar vi det? Varför ska de ha en häst? Nej, Jaguar. Jaguar är jättedumt. Ska vi ta Jaguar på förra? Nej, det ska vi absolut inte göra. För guds skull. Det var tre som hade en häst som en logga. Jag kollade det här. Aha. Det var Ferrari. Nej, fan också. Jo, men det är Alfa Romeo. Nej, ja. Nej, den har en orm här. Den är två bilder bara. Ja, det, hästen, det var Ferrari och någon annan hade en jävla häst också. För nog ändå be om ett svar där på... Ja. Och så gå upp. Jag funderar på två snabba grejer på japanska bilar också. Det vill bara klämma ut sig någonting. Kläm ut där nu. Vi har två, har vi kommit. Japan. Suzuki, yes. Ja. Fan vad gött. En kvar då. Ibland fungerar hjärnan. Måste man få fyra för ett poäng? Jajamän. Åh helvete. Match, det sa du va? Yamaha, de gör ju mer pianon och så. Japansk. Suzuki, Toyota, Bishi. Volkswagen är tyskt va? Ja, det hör du ju på. Volkswagen! Volkswagen. Japansk, Volkswagen. Finns det? Det står ju så jävla stilla. Fiat, vad är det för skit? Vi får väl... Vi drar Mazda, Subaru. Subaru. Subaru, snyggt. Ja, den tar vi. Ja, okej, okay, då har vi... Ja, det låter... ja. Och sen har vi Volvo Trucks då, alltså det är ju Volvo lastbilar som är märkt. Ja, det är Zlatan som har med i reklamen där va? Det är Epic Split. Har vi något på den här? Nej. Jag ska inte ta vi Ferrari, behöver det är bättre på... än att bara... Ferrari har en häst. Ja, jag köper Alfa Romeo i alla fall. Nej, det är absolut inte Alfa Romeo, jag lovar det. Men då kör vi på Ferrari, men det är ju inte... Alltså det står ju på tyska liksom. Uberalles, ja men... Kanske han bara... Ja. Ja, det kanske står något annat här kan jag. Ja, just det, de har bytt namn. Ja, ja men kör på Ferrari då. Ja, det är, jag vet att det inte är Alfa Romeo, så jag kan... Vad har vi? Vi hade Rolls Royce. Vad hade vi på tvåan? Chrysler. Toyota. Ferrari på fyran. Toyota. Nej, Toyota har den här bubbla lilla... med det. Ja, vad har vi på trean? Bubbla, vad heter den här lilla bubblan de kör runt med i Rom och det? Jag vet inte. Du är ute på vägen och tittar. Ta ett streck, där gör vi. Ja, vi sträcker. Ja, då skickar vi upp de andra. Ja. Det är Aston Martin. Hej! Tjena. Tjena. Var jag börjar. Vi börjar någonstans? Ja, börjar du bara. Vi börjar ovanifrån bara. Ja, 26. Då sa vi Honda, Toyota, Subaru och Nissan. Ja, yeah, fyra där, ja. Ja, och sen hade vi en chansning på den här bilen, för det kunde vi inte. Mm. Men någonting man säger är gula bilen, så vi chansade. Gula bilen? Ja, alltså. Yeah. Ja. Du la stavning på det också, eller räcker det så? Ja, tack. Hur många G är det där gul? Det är ett. Okej, okay. Yeah. Ja. Sen kan du få ta över. Alltså, Volvo vet vi ju alla att det är Sveriges mest sålda bil. Ja. Andra plats. Vi var inne lite på Mersa och Audi och sånt är rätt mycket, men vi tror att det är Volkswagen. Volkswagen. Det är för att de har funnits längre. Ja. De har billigare segment, Golf och Passaten säljs ju mass. Ja, Passaten ser man ju överallt. Så Volkswagen säger vi det. Och sen de omgjorda bilmärkena då. Ja. Om vi börjar från ettan, då är det ju Rolls-Royce. Ja. Sen har vi Aston Martin. På nummer två. Med vingarna där. Sen har vi Fiat på nummer tre. Och så Porsche på nummer fyra. Porsche, ja. Och vad är det för indion som pratar? Behöver inte veta. Indion, vi behöver inte veta vem det är som pratar. Men... Vad är en indion för någonting? Ja, det kan man. Kan det vara. Ja, vad är det för tjumme? Jag är ganska säker på att det här är han action-snubben. Vad heter han? Ja, jag skiter i hans namn alltså. Det ja, inte. När han står på backspeglarna där på två stycken lastbilar, tänkte jag. Då tänker jag att det är Volvo Trucks. Men det kan inte vara det, för det är faktiskt bilmärken det handlar om. Så vi vet nog inte riktigt. Men vi får gissa på Volvo Trucks. Vi har inget annat. Ja, kunde gissa på Volvo med, men ja. Ja,
men det är ett enskilt, alltså Volvo och lastvagnar. Ja, jag förstår. Ja, men då, ja, vi säger Volvo då. Volvo, okej. Okay. Ja. Bra, då har vi skrivit ner damsvaren. Och det är mycket, mycket riktigt Volvo där, Volvo Taxi och ja, Volvo lastvagn. Jävla petnoga ner, men ja. Och det är ju inte Zlatan Jonis som är med där, det är ju Jean-Claude Van Damme är det. Så heter han, ja. Som gör den gamla epic-splitten på backspeglarna, ja. Zlatan har ju, just det, han har ju nationalsången, har ju Zlatan. Märkena. Var det någon som hade ganska bra koll på i alla fall. Rolls Royce är det på ettan. Tvåan så fick vi Aston Martin. Ja, det är bra gissning dock. Nej. Men nej. Det är Bentley är det. Ja, oh, det är det ju. Det är ett B där, ja. Det ska vara ett B där det är ett M just nu, ja. Just det. My bad. NIF, det är Fiat. Mm. Och Porsche är mycket riktigt. Mm. Så ser de ut, gör de. Är det Fiat som gör den här bubblan eller är det inte? Nej, det är ju Beetle, eller Volkswagen. Ja. Så mycket riktigt är svar på frågan om näst är mest sålda också. Det är en Volkswagen är det. Men sen kommer BMW. Sen kommer BMW och Audi, ja. Fråga 27. Jag fick beröm för Chrysler. Det är en Tjorven kallas den. Ja. Ah. Båtsman och Tjorven, ja. Det är en liten Tjorven. Det finns ju Tjorven-utställningar. Det kanske jag vet för att jag är brevbärare, men ja. Ja, det är inte andra. Biltillverkarna hade ni rätt på Japan med ju, så poängen är fördelade enligt mitt protokoll. Sa ju du också med? Ja, absolut. Bra, då kommer vi till nästa och sista ämnet då. Och det är ju tv-serier. Ett riktigt minfält. Nej. Ett riktigt minfält. Det är jag nog beredd att hålla med om. Det kan vara vad fan som helst där. Åh nej. Bra. Golden Girls till Game of Thrones. Ja, det är en jävla stor range där. Hoppas det är mycket om Kim Kardashian. Boardwalk Empire utspelar sig under vilken period i USA? Kommer få bild snart. Sen vill jag veta vad kaféet heter som vännerna från just tv-serien Friends. Ja, alltså, vad det varför heter. Har du så mycket Friends-frågor? För att det är världens bästa serie. Varenda gång stämmer i vilken så här, stad utspelar sig sitcomen Frasier? Ska du klaga mer eller? Ja, sitt ner nu. Kör på Engstrand. Och sen kommer en till bildfråga. Från vilken serie träffar vi på följande karaktär då? Och sen så kommer ni få höra fyra intron. Ni kan få se bilderna först kan vi göra dock. Fyra intron ska man hålla reda på också. Jävlar. Ja, då gäller det att skriva alltså. Ja. Mm. Där har vi 21:an i Boardwalk Empire. Och vilken serie träffar vi på 24:an? Och nu kommer då alltså fyra intron. Jag vill veta vilka serier, okej? Okay? Mm. I'm no Superman. Så där ja, där hade vi fyra. Frågan uppfattade. Mm. Åh, gud vad roligt min tv-serie. Det var fina frågor. Alltså jag tänker nummer ett är ju någon slags depression, alkoholförsäljning och så. Så det måste ju vara, alltså i period är det 10, alltså 1900 eller är det nej, liksom... jag vill inte ha ett årtal så. Du är ett namn. En period jag är efter. I USA. Mm, jag är ute efter ett namn. Ja. För Capone och så är med och det var ju liksom under den här depressionstiden liksom. Den stora depressionen. Eller tänker du mer på klädstils? Alltså, Nej. Depressionen. Den stora depressionen igen. Vad heter kaféet som vännerna på? Ja, jag hade kollat på Friends. Inte jag heller. Men det heter ju... Hela helvete. Alltså, ja.
Han har en Friends-fråga varenda gång och så tänker jag så här, nej jag behöver inte kolla på Friends för nu kan han inte ta en fråga nästa vecka också. Men lik förbannat. Så jag ska kolla på Friends nästa helg. Bra! Ja, jag såg en kopia, jag läste häromdagen om någon, alltså någon som hade öppnat ett liknande kafé i Rättyn och så här. De ska ha en reunion, ja. Ja. Jag såg någon Phoebe spela in det här. I can't believe my eyes. Och sånt där. Så det heter ju någonting så här. Strangers säger jag att det heter. Vadå? Strangers. Ja. Skit i huvudet. Och sen Frasier, då tänker jag på St. Louis. Alltså med den här bågen och det. Jag vet inte om jag... Alltså jag har inte sett Frasier heller. Men det är bara någonting i en klocka som ringer. Det är en känsla jag får bara. Att det är St. Louis. Då går vi på den. Man ska gå på, lite på sin magkänsla. Ja, det är säkert totalt. Jag har inget bättre att komma med. Han här är väl från House, eller vad heter han? House, ja. Han, så man, nej, bara serie. Och sen är, vi ju, ja. Sen är vi ju säkra på Scrubs, House of Cards och Breaking Bad, men vi har ju trean kvar där. Mm. Och då skriver jag Yogi, så jag tänker på den här gröna figuren i Mario. Och han är serie. Han är en serie kanske. TV-serie. Men det lät ju lite som de här... Ni vill alltså, ha, alltså, ja, klipp tre där, ja. Ja, en uppspeedad Teletubbies-serie. Jag tänker att det är någonting som bara flyger och hoppar grejer och... Mm. Det är ju något, det är någon, något barnprogram, tror jag. TVs, ja. Du. Jag vet inte om det kan vara, vad heter de här, inte Digimon utan de här andra. Ja, men vad bra, Digimon är det. Nej, det är inte Digimon, nej. För den är Pokémon Digimon, är Digitalmon. Den är mycket lugnare, men det finns ju Pokémon, Digimon och sen någon liten annan... Med mer robotaktig väl? Mm-hmm. Chipmunks. Lät inte väldigt så här robotigt. Nej, jag vet inte. Det är faktiskt. Har vi en chansning? Jag vet inte vad du menar med Zelda. Nej. En tv-serie. Nej, ingen tv-serie. Ta TV. Digimon då. Nej, det är inte Digimon. Det är jag helt säker. Det är inte Digimon. Eller streck. Kanske börjar kanske innan de börjar sjunga. Ska vi ha ett streck eller Digimon? Streck. Vi tar ett streck. Vi tar Digimon då. Vi tar Digimon. Vi tar Digimon. Det är inte Digimon. Det är kanske innan de börjar sjunga. Det värms upp. Ja, kör på det. Varför inte? Bättre än ett streck. Bättre än ett streck. Då drar vi upp de andra. Vad ska vi göra? Morsning. Morsning. Vad vill vi börja? Ska vi börja nerifrån då? Mm. Ja. På låtarna där då, om vi börjar bakifrån där också. Sista vi hörde var ju Breaking Bad. Näst sista, det var ju lite, den var ju rätt bra ändå. Kan du skicka den till mig sen? Den vill var lite fräck var den. Ja, ska dunka den sen i bilen. Jag har ingen aning vad det är. Vi tror att det var ett barnprogram. Vi gissar på typ Byggare Bob. Byggare Bob? Ja, jag tyckte jag hörde lite det var någon house mix på Byggare Bob, tänker jag. Jag vet inte. Ja. Mm. Sen nummer två. Gissar vi på Band of Brothers. Vi Band vet egentligen inte riktigt till lite där, men vi gissar på det. Och nummer ett var ju såklart Scrubs, det vet ju alla. Scrubs, ja. Ja. Om jag fortsätter här då nerifrån. Nummer 24. Vilken serie träffar vi på honom? Detta är ju House. House. Behöver du mer än så? Ja, du kan få stila lite om du vill. Nej, det vill jag inte göra. Men jag tror att serien heter House MD. Det var en stilpoäng där kanske. Ja, det vet man aldrig. Nej, lite trivia också kan vi... Mm. Men jag tänker att serien heter House karaktären? MD egentligen. Det sa jag. Han heter Dr. House. Hoppas jag. Sen, Berghagen, vad tror du? Ja, sen vi vet inte riktigt vad Frasier är. Vi debatterade om lite olika lägenhetsstäder. Men vi kom fram till Chicago. Chicago. Och sen pratade vi om det här kaféet som heter någonting med Central och vi tänkte är det Central Park, men så kom vi fram till att det är Central Perk med E. Perk. Av någon anledning. Det bara dök upp hos mig. Mm. Och sen Boardwalk Empire har ingen av oss sett, men vi gissade på att det är alltså under The Great Depression. Alltså den stora depressionen. Stämmer. Ja. Men vi vet inte. Alltså det är bra. Inte. Mm. Då har vi noterat ner dem. Vi kan väl börja bakifrån då också. Ja, oh, min favorit. Klippen är ju mycket riktigt. Är det Scrubs vi hör? Andra introt är House of Cards. Mm. Mycket riktigt där borta. Mm-hmm. Fyran är ju Breaking Bad också var det ju. Trean är ju full frys. Är det.
Aha. Ja, slank med en liten buskis där, gjorde det. mycket riktigt så är det ju Hugh Laurie's karaktär Dr. House från serien House MD. Men ni får rätt för House, får ni. Båda två svarat det. Okej. Frasier utspelar sig i Seattle. Gör den. Seattle. Space Needle är med ganska många avsnitt där. Den där. Mm. Man ser den i bakgrunden. Jag tänkte på bågen där, så jag var fel ute. Mm. Caféet heter mycket riktigt Central Perk. Gör det. Bra jobbat. Och alltså Stora Depressionen kom lite senare än, som du sa Jonas, alkoholförbud, alltså The Prohibition, förbudstiden. Serien utspelar sig liksom att man, de håller på att sälja och frakta alkohol och sånt. Så det är ju förbudstiden eller The Prohibition jag är ute efter. Depressionen kommer ju lite senare, gör den. Det var det jag tänkte på, men jag sa nog fel. Ja, alltså Prohibition pågick mellan 1920 och 1933. Och under denna period så det var ju helt... Man fick ju inte tillverka, transportera, importera, exportera eller sälja alkohol. Det var ju helt förbjudet i hela USA, var det ju. Ja, jag tänkte att det här var samma. The Prohibition och Depression. Jag tänkte att det var samma tid. Depressionen det är, ju, det är ju börskraschen. Är det ju. Ah, just det. Det var faktiskt bara ett land som klarade sig ganska bra när börsen kraschade. Och det var Ryssland, var det. Då har vi kommit fram till sista i sista segmentet helt enkelt. Och vad är det? Kan ni tänka? Jo, det är ju såklart. Just det, ja, det är de här mixade bilden. Nu jävla Jonas. CSI Miami. Ja, det är såklart våran sista då, lilla rond som vi kallar för Who Are You? Det är, som Jennifer säger, det är två stycken blandade kändisar. Så skriv ner era lagnamn. Det är ju den som svarar först då ju. Jag kommer skicka ner draken och bärhågen så ni kan spekulera högljutt. Men så skriver ni. Ja, ni skriver såklart namnet då. Och det laget som är först kommer jag dra upp. Så jag kommer dra ner er innan bilden kommer. Draken och Berghagen, okej? Okay? Ah, okay, ja, okej. Vi skriver när vi vet. Ja, ni skriver lagnamnet när ni vill gissa. Då drar vi upp er igen. Okej? Okay? Ja. Ja, vi drar ner då. Slå till mig när du kan. Mm. Säg till. Det är ju han från Bang Theory och Mike Tyson. Ja, då vill de chansa där. Mm. Ja. Tjena, jag kanske glömde säga en grej. Svarar man fel så får man minus 3 poäng. Ja, okej. Okay. Det var, hade vi gärna velat veta innan. Men, faktiskt. Rätt ger 3 poäng och fel ger minus 3. Alltså jag vet vilka två det här är, men jag vet inte vad skådespelaren heter. Räcker alltså det är Sheldon Cooper och Mike Tyson är det. Ja, ja det är mycket riktigt. Men det är ju inte det jag vill, jag vill veta vad skådespelaren heter. Ska vi veta vad skådespelaren heter då? Ja, han heter ju... Jaha. Johan. Johan. Aha, okej. Okay. Det blev trist poäng med 3 minuspoäng då. Ha. Hade vi inte tryckt. Ja. Det hade vi verkligen inte gjort. Jag vill inte vara den sådär, men det kan vara bra chansen då. Han heter Jim Parsons, heter han. Ja, det hade jag nog kunnat tissa på. Hade du det, Jonas? Nej. Nej. Mike Tyson hade du. Ja, ni alla hade ju att det var Sheldon. Det är Mike Tyson och Sheldon Cooper. Men Jim Parsons är det. Ja du, sorry. Då har vi en poängställning. Om vi har. Ja. Den sista poängställningen alla har väntat på. Vänta, morsan ringer. Ja. Men vad fan? Nej, jag skojar bara. Vad sa du, mamma? Ja, jag kommer. Ta en kvartspaus här nu bara. Som sagt, hade man varit perfekt så hade man kunnat kamma hem 79 poäng under hela kvällen. Oj! Och som tidigare så har ju hagen full med drakar legat lite före. Men i och med minus 3 poäng så hamnar de på 37 poäng just nu. Tyvärr räcker det inte riktigt till för pelargonerna som hamnar på 36 poäng. Oh!
En poäng. Shit, vad jämnt alltså. Ja, jävlar. En poäng. Oh, snyggt jobbat. Ja, detsamma. Nästan lika. Då har det varit nästa fyrtidsfråga. Ja. Vill ni veta vad dagens utslagsfråga var? Mm. Ja. Jag hade inte skrivit någon, så jag bara kom på den när jag var hemma hos mamma och pappa och grillade. Mm. Och det var vilka färger jag har på strumporna idag. Ja. Röda. Nej, de är vita är de. Ja. Ja, roligt. Jaha, så det var det. Ja. En poängs skillnad. Ja, sjukt. 36-37. Otroligt bra jobbat. Ja, tack för en riktigt bra match. Ja, tack så mycket. Och tack så mycket till Engstrand som briljerar som vanligt. Ja, och Soj som räknar poäng så bra. Ja, folk ska faktiskt veta det. Soj och Rapunzel, de gör väldigt mycket trots att de inte hörs. Det tar väldigt mycket från mina axlar att jag inte behöver räkna poäng också. Mm. Snyggt jobbat allihopa. Riktigt bra. Riktigt kul. Tack för att ni ville vara med allesammans. Mm. Ja, tack själva och tack Jonis för att du åkte hela vägen från USA bara för att vara med i den här quiznighten. Ja, ibland får man liksom lämna staterna bakom sig. Mm. Han är importerad. Ja. Om ni vill vara med så finns det ett litet rum i Discorden där ni kan anmäla. Ett krav är att ni måste ha cam. Jag vet att det jagar bort några. Vissa tycker det är lite läskigt, men jag hoppas att med tiden att ni ser liksom att det är ingen kan jag vara med på camp, kan väl alla vara det, tänker jag. Ja, det är samma med mig. Man behöver inte ha en kavaj. Nej, absolut inte. Nej, du kan sitta där i en wife-beater, det gör inget. Jag har faktiskt en wife-beater under den här kortan. Som jag tänkte ha först. Och glöm inte att det här avsnittet av Quiz Night är sponsrat av Nobi. Ja, välkomna till Ekot. Klockan är 21.40. Vi ska nu avsluta en quiznight som har pågått i lite över en timme och 40 minuter. Jag vill tacka alla som har varit med idag och hoppas att det bär av mot CS. Hoppas Jonis har tagit med sig sin stationära dator och kan vara med oss hela kvällen.